Vad är Atungolds hemlighet? Låt oss ta reda på det. Hej allihopa! Roger här. Innan vi börjar vill jag bara säga att i slutet av den här videon har jag ett viktigt meddelande. Så fortsätt titta. Nu kör vi igång. Drakborgen är från början ett brädspel där målet är att du ska ta dig in i en borg och komma ut med så mycket skatter som möjligt. Men ett besök i Drakborgen är aldrig detsamma. Det finns fällor, monster och rum som flyttar på sig. När du stöter på något har du valet att anfalla, avvakta eller fly. Du kan även leta i ett rum efter saker och ibland hittar du till exempel en lönngång. Men det kan också hända att du lockar till dig trubbel när du börjar leta. Frågan är om du kan ta dig ut ur Drakborgen innan solnedgången och hur mycket skatter du får med dig. Om något alls. Drakborgen, Atungolds hemlighet, är ett äventyr till det tärningsbaserade bordsrollspelet Drakar och Demoner, utgivet av Fria Ligan. Du behöver grundreglerna från rollspelet för att kunna använda den här utökningen. Atungolds hemlighet är dock utgiven av Grottkräl, har ungefär 170 sidor och är en officiell Drakborgen-produkt. Den finns både på svenska och engelska. Boken innehåller bland annat kartor över sektorer. En sektor kan till exempel innehålla vandrande monster, lönndörrar, fällor eller skatter. Dessa kan slumpas fram genom tabeller. Men det finns även olika händelser som spelledaren kan inspireras av för att ge olika rum en tydligare struktur. Likt brädspelet börjar en spelomgång vid soluppgången och slutar när solen gått ned. För att visa detta för spelarna rekommenderas spelledaren att använda tidsenheter. Detta kan till exempel vara glaskulor i en skål. När spelarna gör vissa saker går tiden, vilket resulterar i att tidsenheter förbrukas. När tidsenheterna är slut, är spelet slut. Detta kan få spelarna att fatta vissa beslut under spelet, när de ser hur mycket tid som gått. Är du kvar i Drakborgen när tiden gått ut, förlorar den spelaren automatiskt spelet. Det kommer med Drakborgen 4 förgjorda rollpersoner du kan använda med spelet, inspirerade av karaktärer från brädspelet. Dessa är lite starkare än nya rollpersoner till Drakar och Demoner. Det går också att använda rollpersoner från övriga Drakar och Demoner-produkter, som Fria Ligan gett ut. Om du gör det, bör du lägga till den nya hjälteförmågan Tursam, såvida inte du vill spela med extra utmaning i Drakborgen. Atungolds hemlighet erbjuder dessutom ett nytt släkte du kan använda när du skapar nya rollpersoner till Drakar och Demoner. Halvalv. Det finns även alternativa regler att spela som bybor i en tävling kallad ett gatlopp, där spelaren kontrollerar flera rollpersoner samtidigt. Bybor som överlever ett gatlopp i Drakborgen kan göras om till självständiga rollpersoner, som sen kan användas med andra Drakar och Demonen-produkter, om så önskas. Regler för hur du skapar bybor finns i boken. En fördel med Atungolds hemlighet är att sektorer och rum kan varieras varje gång du spelar spelet. Spelet uppmuntrar dessutom att varelser kommer och går i vissa rum, vilket får borgen att kännas mer levande. Att kopplingar mellan olika sektorer inte alltid går ihop går enkelt att förklara genom att borgen är magisk. Jag uppskattar att Atungolds hemlighet kommer med förgjorda kvinnokaraktärer, precis som i nyutgåvan av brädspelet till Drakborgen. Detta ökar chansen till att fler människor provar rollspel, enligt mig. Spelet är väldigt anpassligt, så till den grad att det till och med går att spela med andra typer av rollspel. Detta kanske beror på att äventyret från början skrevs för rollspelet Svärdets sång. Hur som helst, att byta regelsystem kräver dock mer förberedelser av spelledaren. Mitt tips är att testa Drakborgen som det först är menat att spelas. Därefter kan du välja vad du vill använda dig av inför framtida spel. Överlag passar spelet bra med upplägget svärd- och svartkonst, en underkategori till episk fantasy, där huvudpersonerna inte nödvändigtvis är hjältar, utan tar till strid först och socialiserar sällan, om ens alls. Med det sagt så går det att lägga till mer social interaktion för spelare som uppskattar sånt.
I övrigt har jag hittat en del stavfel som jag skickat till Grottkräl för vidareutveckling. Så, att Ungolds hemlighet är en tredjepartsutökning till fria ligans Drakar och Demoner. Utökningen kan fungera som en paus i en pågående kampanj, eller bli startskottet för spelare som sedan vill fortsätta med andra äventyr till Drakar och Demoner. Utifrån mängden information spelledare behöver läsa inför ett spel i Drakborgen skulle jag säga att utökningen riktar sig främst till spelledare med tidigare erfarenhet av tärningsbaserade bordsrollspel. Vad som är att Ungolds hemlighet står inte uttryckligen i boken, utan de som sitter kring spelbordet får ta reda på det själva. Om ni vill. Vad tycker du om den här boken? Har du spelat brädspelet? Dela gärna med av dina tankar nere i kommentarerna. Och vill du veta mer om Drakar och Demoner finns det fler videor på den här kanalen om detta. Stort tack till Grottkräl som skickade boken digitalt och fysiskt inför den här recensionen. Innan vi avrundar vill jag passa på att tacka för att du har tittat. Tack! Och att detta är vad vi skulle kunna kalla för slutet. I nuläget har den här kanalen fyllt sitt syfte. Introducera folk för tärningsbaserade bordsrollspel, gått igenom hur du kan prova att vara spelledare, hur både spelare och spelledare kan utvecklas för att alla ska få det roligare kring spelbordet, våga ta klivet att pröva olika sorters rollspel för olika målgrupper, introducera gratis och öppen teknologi som många kan dra nytta av, med mera. Jag säger inte att detta är den sista videon jag lägger upp, men låt oss inse. Maten på mitt bord kommer inte för att jag gör dessa videor. Det har heller aldrig varit avsikten med den här kanalen. Vad jag försöker säga är att om du hittar något du tycker om, hjälp till på det sätt du kan. Om personen bakom frågar efter det. Jag är bara en person som vill dela med mig av saker jag har hittat och som jag hoppas även att du får nytta av. Så än en gång, tack för att du har tittat, gillat, delat, kommenterat och följt kanalen så här långt. Och som vanligt vill jag avsluta med Roger över, Roger ut.